Nytt för i år är också den experimentscen som vi ska inviga i höst. Vi kallar den studion. Min ingång här. Och här står innovationslusten, experimentlusten och spontaniteten i fokus. Följ med. Här är ju egentligen delar av vårt ljusförråd. Det är lite ruft, men det är också tanken. Här kommer det vara en bar när man kommer in här, och det kommer vara lite schysst ljussättning och sådär så småningom. Och då kan man få sin biljett och man kan få sitt glas vin eller öl eller läsk eller vad man föredrar. Och sen så går man vidare här förbi de här ljuskablarna och lamporna, och nu kommer man ju verkligen in i det som man skulle kunna kalla hjärtat på teatern. Kommer in behind the scenes. Här är ju vårt rekvisitaförråd. Alla de här hyllorna här är fullt med teaterrekvisita i de här hyllorna. Men som publik då så kommer man in, och här har vi våra föreställningsmöbler, rekvisitamöbler. Men då ställer vi alltså i ordning här så att det blir som en foyer för publiken. Så man får alltså sitta i de möblerna då med sitt tilltugg eller vad man nu har med sig. Och sen går man in här till själva scenen då. Och här är våran black box som kommer att ställas i ordning. Och första premiären är då Kung Lear här i en djärv bearbetning av Anna Pettersson. På scen står Hanna Lekander. Vi har nu delat upp vårt land i tre. Storm rasar av! Som tigrar inte döttrar har vi handlat. Vem drar mig i rätta? Jag såg jag vad ni gick för. Ni sa till mig att jag kunde allt, men det är lögn. Jag tänker göra något. Vad vet jag inte än. Men det ska slå en.